Men Rickard. Kom igen, Rickard. Kom igen, Rickard. Kan inte du sköta honom? Ja, vänta in de här nu. Sätan är på. Vänta in de här. Kom på bollen! Så är det på! Vad är det? Huvudslag. Varning. Sovjet. Och möter för det. Han blev diskad, jag fattar det. Därför han stod i huvudet. Rickard diskad.